Iskall. Kan vi inte köra på? Ja, upp, upp, upp. Nej, jag kan köra squid. Ja, släpp squid. Det här är inte bra. Du har hört om oss att vi släpper. Nej, men gör det då. Jag smokar av. Nej, jag gör det nu. Men din idiot. Då flashar jag ut här. Kom. Ja, men... De håller på att skjuta mitt där. En liten! Porco, asså. Titta på klistan. Typ 60. Åh. Välkommen till CSGO. Det gjorde jag på dem. Vem, en som du gjorde 59 på gjorde jag 23 på också. 50 hopp, båda långt. En äga... Båda har... En sista. Men vad fan är det som händer? Aj, fan. En är lång också. Nära. Korta långt. Man kan ju vara en här efter. Han är hugen. Oof. Kliva, kliva. Ja, försök. Nej! Jag skjuter honom. Ventrum. En sight, en korta. Tredje okänd. Nej. Akta nu har de massa... Dumt! Timme. Eller så här, vad heter det? Häcksax? Okej. Motorsågsdriv. Dålig. Oh,